Felix Monsén, augusti månad 2020. Hur är läget? Det är bra. Det är fint. Här i Åre. Det är ganska bra väder. Om vi snor tillbaka klockan 12 månader ungefär, om vi tänker för säsongen 2019. Ja. Kommer du ihåg vad som snurrade runt i huvudet då, vid den här tidpunkten ungefär? Ja, det var ju att vi skulle till Chile typ nu, om någon vecka. Så gjorde man sig redo för den resan då. Efter en lite stökig start i Lake Louise, där magen inte riktigt ville... Nej, lite matförgiftning. Men efter Lake Louise där känns det som att det verkligen tog fart. Ja, tog fart. Jag kände ju redan när vi kom till Lake Louise att vi åkte väldigt bra skidor. Sen kom matförgiftningen, blev ju helt paj, gick ju inget bra alls. Och sen Beaver Creek har jag haft lite svårt med mentalt... sen första gången jag åkte där. Vad är det som gör det så speciellt? Jag vet inte. Ibland bara... Det kan vara lite så här mentala inställningar när det kommer till ett nytt startlopp. Och funkar det bara inte liksom hur det... Ja, från start, då kan det sätta sig lite. Och jag tror ju vanligtvis att det där är en backe som skulle kunna... Den är ganska rolig, kuperad. Men det gick inte riktigt som jag ville där heller. Även fast åkningen kändes som att den fanns. Bormio blev ju lite tudelat, både med fantastisk prestation men också en tråkig incident. Ja, precis. Där började jag väl känna verkligen så här. Första tävlingen där det var ett störtlopp, då var det riktigt dåliga förhållanden för oss. Och det var inte alls mycket som stämde. Mina pjäxor var lite väl mjuka. Så vi ändrade om det till dagen efter och så stämde allt som det skulle. Det var bra väder och då var jag ju 15. Men då kände jag när jag kom 15 där att fan, vi har mycket att ge nu. Och sen dagen efter skulle vi starta tvåa på kombis BGN och då bestämde vi ganska tidigt att prata med Ulf Emilsson att okej, fan, nu kör vi liksom. Och det gjorde jag. Och jag är ju jävligt stolt över att jag gjorde det. Och det gick ju snabbt. Men... det var ju nytt för mig att starta så tidigt på en världscup och därför kanske jag tog fel beslut vid fel tillfälle. Jag kanske ville lite väl mycket. Jag skulle skitit i och försöka ta mig in i banan igen. Och då slutade det med en krasch som egentligen inte var så farlig. Men gav ganska stora konsekvenser. Vilken typ av skada fick du efter det? Efter så kände jag bara att jag var jäkligt blåslagen. Jag hade ont i ryggen. Jag kände väl att jag hade fått ett litet slag mot huvudet. Men jag minns allt och var klar liksom i huvudet och allt sånt. Och jag reste hem till Åre. Men sen började huvudvärken komma ungefär efter en vecka som jag tyckte var så lite märkligt. Så då gick vi efter någon hjärntrappa för vi trodde att det kanske var en hjärnskakning. Och det gick väl... Det blev väl... lite bättre eftersom jag tog det lite lugnt då. Och då försökte vi, jag ville chansa att åka ner och fortsätta tävla i Vängen då. Men då märkte jag efter resandet ner dit och allt att det funkar liksom inte. Det huvudvärken är för hård eller för påtaglig. Då blev det åka hem igen och så fortsatte vi i hjärntrappan. Men så märkte jag att det var ingenting som funkade. Så att jag träffade en neurolog. Och han kunde konstatera att det var en whiplash-skada. Så då fick vi göra en ny approach till det. Så det var mycket rehab. Fick lite botox faktiskt i nacken. För att få musklerna att slappna av. Och efter ett tag så fejdade liksom huvudvärken ut. Och jag kunde börja åka skidor igen. När du väl ska summera din fjolårssäsong. Var det steg i rätt riktning eller var det liksom... Ja, absolut. Det tycker jag. Jag tycker att man... Jag kunde känna om man såg att man började... komma upp på den nivån att man kan vara med och verkligen utmana nu. De två resultaten jag fick med mig var en 18 och en 15. Och det kan ju låta lite blygsamt sådär. Men för mig är det ändå en ganska tydlig indikation på att jag just nu liksom som fartåkare att jag verkligen börjar ta det klivet. Och det är inte bara liksom det här att jag kommer 25, 26. Utan det är verkligen att man börjar åka så snabbt så att man kan ta sig in liksom topp 20, topp 15. Och förhoppningsvis då topp 10 snart. Och det tycker jag stärkte mig väldigt mycket. Sen var det ju oturligt att man inte fick liksom fortsätta med det resten av säsongen. Och jag tycker absolut att det var ett steg i rätt riktning. Och jag tycker i och med liksom vår laguppsättning och tränare och stab att vi har verkligen hittat en jäkligt bra grupp av personer som jobbar väldigt bra ihop.
Och det känns väldigt betryggande och liksom motiverande. Försäsongen här och liksom barmarksperioden, har du liksom tänkt annorlunda nu kontra vad kanske du gjorde i fjol? Är det någonting du har fått spetsa dig själv för att kunna ta de där stegen in i 20 och 15? I och med att corona kom så kunde vi inte åka skid lika länge. Så då fick ju liksom nacken och allt återhämta sig i ganska lugn takt utan någon stress. Så jag tog liksom april månad väldigt lugn. Och sen när maj kom så bestämde vi oss att jag behövde gå upp i muskelmassa. För jag hade tappat lite under vintern i och med att jag låg stilla mycket och så. Så vi körde jävligt mycket hypotrofi. Det var volym maj-juni liksom. Så att, och gick efter en kostplan bara för att käka upp mig så mycket som möjligt. Så att, det visade jättebra resultat när vi gick in i juli månad nu. För lite hårdare liksom, kondition och egentligen så här laktatträning. Ni har ju redan nu varit igång på snö i Italien. Yes. Hur funkar det liksom för er åkare nu när vi ändå är inne fortsatt i en pandemi? Ja, men det är lite annorlunda. Vår tränare har varit ganska aggressiv, vill att vi ska åka mycket skidor. Så att vi har varit i Stelvio två gånger, en gång i juni, en gång i juli. Och det är ju lite annorlunda. När jag satte mig på planet i juni kändes det väldigt märkligt. Liksom. Det är mycket munskydd där nere. Mycket liksom restriktioner på hur du får liksom agera i restauranger och sådana saker. Så att det är lite annorlunda. Men sen när du väl är i backen så är allting som är likt. Vad krävs från din sida och från lagets sida för att ni ska kunna ta ytterligare steg? Likt det ni gjorde i fjol. Just nu så behöver vi liksom bara fortsätta jobba på det vi håller på med. Och verkligen bara ha självförtroende i det vi gör. Charlie jobbar mycket på att liksom det ska vara ganska simpelt. Vi jobbar mycket på att försöka krypa ihop så mycket som möjligt. Så vi kunde vara i störtloppsställning. Större delen av ett störtloppsåk gör ju att du söker farten mer. Och i och med att du söker farten mer så är du mer aggressiv. Och därför liksom har en mer aggressiv approach till åket. Och det kommer ju bli ett VM. Det är ju bestämt. Hur går tankegångarna? Jag vet inte exakt hur du jobbar med målsättningar, men om du blickar fram mot, om vi ser till det tävlingsspecifika, liksom, vad ser du mest fram mot kommande vinter utöver VM? Utöver VM? Nu har jag haft lite otur så att jag inte kunnat åka Kitzbühel två år i rad i och med att jag har varit borta. Jag bröt handen där på genomåket förra året. Så då känner jag att det är alltid en highlight liksom, åka Kitzbühel. Och det vill man ju göra. Så det är absolut att kunna åka en hel säsong utan någon problematik skulle vara väldigt skönt. Och det är väl det jag jobbar på nu under sommaren, att kunna vara liksom, kunna hålla mig hel under en hel säsong utan att kunna ta lite kyssar mot kroppen när man kraschar och ändå kunna fortsätta då. Vad tror du är den största anledningen till att 2020-2021 blir den bästa säsongen hittills för din del? Nej, men jag tror som jag mognar på mig lite. Man känner att man har kommit in i världscup-cirkusen mycket mer. Så jag känner att man är mycket mer bekväm på varje ställe man är. Jag är mycket mer bekväm med allt resande och hur vi reser. Och också med just den här pressen som man sätter på sig själv uppe på start och sånt. Att den är man hanterar den mycket bättre på något sätt. För att i och med att man börjar åka störtlopp i världscupen så är det också att det handlar inte bara om att jag vill åka snabbt. Utan det handlar också om så här, fan, det är lite sketchy det här. Det är fan, man är lite rädd också. Det tar några år innan man bemästrar det tankesättet och då har man också lärt sig backarna lite mer och då känner man också en större trygghet i det. Vem tror du kan bli stjärnskottet då? Någon som du kanske har haft i startleden lite längre bak men som du tror kan ge avtryck liksom? Ja, liksom alltså, som du gjorde i Borgmö, tänker jag. Just på störtloppssidan så är det svårt att säga för det finns många runt min ålder faktiskt som jag har växt upp och tävlat med på Europacup och sånt som alla liksom börjar ta det här klivet in på världscup och vissa är redan inne i topp 30 men de har inte riktigt tagit de här stora och bra placeringarna.
Men en som är på G som man ska hålla ögonen på, det är Mattias Kasse. Som har börjat åka väldigt snabbt. Och han har ju varit med ett tag men inte riktigt slagit igenom. Jag tror att han kan bli riktigt farlig i år. Då håller vi uttryck efter Monsena och Kassie. Yes. Härligt. Då säger vi lycka till och kör hårt. Ja, tack.